Välkommen till programmet Tro och Under från Mediemission International den här kvällen också. Ikväll har vi två eminenta gäster i studion som inte bara är goda vänner och som har erfarenhet, men de också missionsvänner och de har en missionsiv i sig, finns i vårt arbete. Det är Kenneth Grönros och det är Marco Tennonen. Tack. Ni tillsammans är betydligt äldre än mig. Får man säga så? Ni tillsammans är betydligt äldre än mig. Ja, det jag kan säga så. Ja. Ni är erfarna. Ni är erfarna och vi jobbar ju väldigt nära varandra. Ja. Ikväll så ska vi prata lite övergripande om vårt arbete. För att vi vet att det hela tiden kommer till nya vänner som hittar oss via Facebook. Och de slår på kanal 10 och så ser de ett nytt program de aldrig har sett tidigare. Men först så måste vi säga så här, som vi alltid gör, att de som sedan tidigare känner till oss, de är vi väldigt tacksamma för att de finns vid vår sida. Vi skulle inte kunna göra det vi gör om inte de fanns, så enkelt är det. Marco, helt kort, skulle du bara berätta lite, Mediemission International, om du skulle med liksom försöka paketera in lite, vilka är vi egentligen, för de som inte vet? Ja, det är en bra fråga. Jag tror att jag kan börja med att säga så här, att vi är ett mediehus som använder tv-teknik och naturligtvis all annan teknik för att förmedla evangeliet om Jesus Kristus världen över. Och sen när vi går till själva konceptet, hur vi gör det, så har vi storstadskampanjer som vi gör världen över. Vi har gjort över 100 miljoner städer i olika länder, 40 stycken i Ryssland bara, storstäder. Och så har vi en omfattande, vid sidan om det här, litteraturarbete med biblar och Nya testament och böcker med vittnesbörd. Vi har tryckt 8 miljoner stycken hittills. 8 miljoner? Ja. Och 30-40 olika språk har vi i programmet när det gäller hela huset, va? Och vi använder satelliter, vi har 16 olika satelliter i användning som hänger över ekvatorn och täcker hela klotet, så att säga. Och där har vi då naturligtvis huvudspråken, om man radar upp det, arabiska, det är farsi, det är program till amharaspråket i Etiopien, naturligtvis engelska och vice versa. Alltså vi har flera olika språk och flera olika formater också när det gäller programmen. Och det bandas in, eller det spelas in här på huvudkontoret i Helsingfors. Hur många program varje år ungefär? Ja, ungefär 1000 episoder, olika format spelas in. Vi har 3 studios här och vi bygger ett nytt hus här vid Grantomten. Och där ska vi ha ytterligare 3 studios. Om man tänker på de här satelliterna, de programmen vi gör, vet man ungefär hur många potentiella tittare vi har? Alltså potentiella? Jag kan som exempel ta till exempel Sat7 som hänger utanför, ovanför Mellanöstern. Dess footprint är ungefär 350 miljoner potentiella tittare, bara en satellit. Och nu har vi 16 i bruk, så att det är stora siffror. Och vi har byggt det här så att när programmen går ut så har vi uppföljningskontor, till exempel i norra Afrika och i afrikanska länder och även i Mellanöstern, så att folk kan kontakta oss via e-mail eller ringa till kontoret och få feedback. Så att det är väldigt omfattande arbete, och det är också en sån här nätverk. Det är inte bara vi, utan det är många som hjälps åt varann, alltså i olika arrangemang. Kenneth, vi har ju en sida också som är humanitärt arbete. Så där, som när vi gör storstadskampanjer och vi liksom gör satsningar i städer, så har vi ändå ett humanitärt arbete också. Det tror vi är viktigt att det går hand i hand. Absolut, det är ju väldigt svårt att bara tala om en kärleksfull Gud och vara helt okänslig för den nöd vi har omkring oss. Och det gör ju att det har funnits hela tiden, har vi också försökt ha insamlingar för att hjälpa församlingarna att göra ett humanitärt arbete. Vi hade ju i Ukraina, där nöden har varit stor nog under krigen, hade det varit rätt mycket tidigare. När vi var i Ryssland hade vi de här fängelsebarnen, där vi gick till de här fängelserna med hundratals
unga pojkar som bara var internerade där och hjälpte dem. Nu var vi i Juba i Sydsudan som ju är en enorm katastrofområde. Också där så distribuerades det lastbilslass med mat och förnödenheter till människorna i nöd. Så den här kampanjen kommer inte bara med evangelium, utan det finns också en diakoni, en diakonal sida av det som har följt med. Likaså i Indien, och jag tror att överallt där det har funnits sociala problem så har i större eller mindre grad, det beror ju också på vilka resurser vi har, men ofta har våra understödare varit väldigt generösa och velat att vi ska kunna ge någonting till dem som har det svårast. Jag minns när jag var i söndagsskolan för många, många år sedan, så fick man alltid höra det. Jag minns att min söndagsskolefröken sa att det alltid lättare för en mätt mage att förstå evangeliet än en hungrig mage. Ja, det går hand i hand här, och det har ju fungerat. Och du sa, Marco, vi har gjort det här i över 100 städer. Ja, det stämmer. Och varje stad är ju miljonstäder alltså. Så det är inga små städer heller. Nej. Om vi tar Indien till exempel, så hade vi Hyderabad, vi hade Mumbai och Chennai och sådana här städer. Alltså jättestora, Calcutta och olika ställen. Så det är en stor arrangemang. Det tar ungefär ett eller två år innan du kan liksom göra det. Du startar ett par år innan att planera, kalla samman pastorskommittén och gör förhandlingarna mellan kyrkor och sådär, och skaffar frivilliga. Och sen, vid sidan om det, så måste man ju naturligtvis kontakta alla medier. För att vi går inte till kristna kanaler, utan vi använder då när det är tv, radio, sekulära kanaler. Och sen är också sekulär press. Och under 30 dagar så bombarderar man staden hur ska man säga, slogan Power to Change. Och så kan man då beställa boken gratis till sitt hemadress och ringa till telecentralen, och det är flera hundra personer som arbetar dygnet runt. Bara liksom mat och den typen av service till dessa är en stor fråga. Och sen uppföljningen, efter 30 dagar börjar uppföljningen, så man tar all data som har kommit in och går igenom den och försäkrar sig att alla som har beställt boken har fått boken. Etc. Det är mycket. Det, till exempel i Mumbai, jag tror att vi fortfarande via församlingarna plockar fram folk som har hört av sig. Så att... För jag minns att, var det Bangalore eller Mumbai, jag hörde en siffra, vi gjorde ett program om det för några år sedan, något år sedan, att över 300 000 stycken... Mumbai, 395. Ja. 395 000 samtal på 30 dagar. Och allt skrivs ner på data. Och du ska tänka också på det, att det är olika språk. Det gäller när det gäller Indien, det är inte bara ett språk, utan det kan vara fyra olika språk. Vi måste ta hänsyn till. Så alltså, man kan säga att vårt sätt att tänka kampanj, det är ju ett omvänt tänk. Vi påminner ofta varandra om det, och även andra, att vi tackar Gud för traditionella sätt att organisera och kampanjer och så. Men vårt sätt är att man här liksom gör man det synligt från... När man vaknar på morgonen i tidningen och man går till jobbet, så ser du en slogan, du ser denna stor skylt. Kommer till jobbet, slår på radion eller så på kvällen. Eller sitter på bussen, du ser det. Eller Richard på taxin där i Indien och så. På tv när du kommer hem. Vi tejpade till exempel Mumbai, samtliga tåg som kommer in till staden. För det pendlar ju ungefär 9 miljoner personer varje dag in till Mumbai. Så det var blågula Sveriges färger på tågen. Med text Power to Change, och sen var det telefonnummer. Så det är oerhört stor impact. Och jag tycker att det jag också själv har varit fascinerad av, att vi är väldigt personliga genom att vi då satsar väldigt mycket på den personliga uppföljningen, att någon, också om det är tusentals människor, så tränas tusentals församlingsbor att kunna gå till de här människorna och ge den här boken. Och därmed får den här kampanjen ett ansikte. Det är inte bara liksom en kampanj man gör någonstans som man känner någon utländsk talares ansikte. Utan sedan i de här vittnesbördena så är det ju alltid
nya vittnesbörd i varje stad. Så det är alltid, lokala människor också. Och det är lokala människor. Så att vi för liksom budskapet och kopplar det samman med lokala profiler. Lokala församlingar, lokala människor som kopplar till lokala sökande människor. Så att där tycker jag att det har visat sig vara någonting som ligger i tiden och har fungerat. Och det funkar i alla olika länder, verkar. Alltså själva konceptet det är oerhört bra på det viset att det är också, man kan väl säga så här, att det är kultursensitivt. Mm. Att vi tar alltid hänsyn till när vi går till ett nytt land, hur vi ska liksom framföra budskapet. Till exempel i Irak, Erbil, när vi hade mission där, så använder man inte power to change, för att det kan tolkas att det här är någon revolutionerande sak. Precis. Utan då hade man slogan power to forgive. Mm. Alltså man tar förlåtelse istället. Mm-hmm. Och jag skulle vilja säga så här att i Indien, till exempel i Mumbai, så hade vi ju Johnny Lever som är från Bollywood, den mest sända ansikten i filmvärlden. Ja. Som den sända ansikten i kampanjen. Mm. För han är ju kristen. Så att det gäller att göra det på ett visst sätt när man går ut i medien. Det krävs ganska mycket research för varje land. Ja, absolut, absolut. Och det är de lokala församlingarna och biskoparna, pastorer och folk som bor där som känner alla de här detaljerna. Det är inte vi utan... Nej, precis. Det är de som plockar fram de här profilerna. Ja. Vi pratar om det i många program faktiskt, att när man gör sån här satsning så det finns olika inriktningar på inom varje samfund, så finns det olika inriktningar där i stora städer. Men det verkar som att det här, alltså folk, när de förstår konceptet och tänket, så är det som att det är många går ihop, och de som aldrig har samarbetat, de plötsligt så börjar de att tro på varandra också. Ja, alltså det största undret kanske är just att kyrkorna kan göra något tillsammans. Ja, det tycker vi. Om man tar det här med humor lite grann. Ja. Men att det som är också oerhört fint är att, som Kenneth nämnde här, att vi kan möta enskilda i deras egna hem. Mm. För att vi går ju till soffrummet så att säga. Ja, där folk sitter och tittar på TV. Och så får de ju en personlig kontakt också. Och sen ofta glömmer man att när det gäller kristen media eller mediamission, det kan tyckas att det är dyrt att göra tv-program, men om du tittar på kontaktpriset till exempel, då har man en helt annan nivå än om man skulle till exempel sända en familj till något land och ta hand om deras uppehälle 40 år till exempel. Och sen jämför man kan ju inte jämföra liksom resultaten. Nej, men ändå, det är effektivt. Effektivt. Mm. Jag menar att om man bara tittar på kontakterna så är det ju liksom oerhört effektivt och billigt. Ja. Så att om du vill ge en bok till 20 miljoner människor till exempel, så jag vet inte vad en bok kostar idag, men 200 spänn kanske i svenska kronor. Men om du ger tv-program, då når du liksom med samma summa flera hundra personer. Ja, ja, precis. Och sen vårt sätt att ha kampanjer, den finns ju kvar. När, liksom, när kampanjtiden är över så finns ju ändå böckerna kvar, människor sänder, kontakterna finns kvar. Och det verkar som att fortfarande vi har gjort grejer i Indien, så flera år efter så är det människor som hör av sig. Ja, precis. Det är helt fantastiskt. Ja, det hände en rolig sak när några representanter från huvudkontoret här var i Vancouver här i början av året. Så mötte de en dam som hade i Sovjet tittat på Superbok på TV. På Sovjettiden? Ja, och blev frälst. Och hon är nu bosatt i Kanada och hade kommit fram till Hanno och Aritalia, de här som var över dit. Och sagt att jag blev faktiskt frälst när jag tittade på Superboken under Sovjettiden. Och tackade mediemission för det. Va? Mm. Jag har ju en annan god vän i Laos, i Vientiane, som sändes dit av den kommunistiska regimen för att studera i Moskva. Och hon får sina kontakter via Superbok. Hennes första kontakter från detta buddhistiska eller ateistiska Laos. Och då kommer hon via det i kontakt med kristna ungdomar som också studerade i Moskva. Och idag leder hon och hennes man ett stort kristet arbete i Laos huvudstad. Men det var också tack vare den här barnserien. Det var hennes första koppling till Gud.
och till Bibelns tro, och nu är hon en ledare i sitt land. Så att det är märkliga, långsiktiga effekter ett sånt här arbete kan få. Men kan inte ni berätta lite om den där superbokserien? Ja. För att det var ett mirakel som hände där med... Var det barn som skulle rita en teckning? Ja, det var det. Vi har några bilder här kvar på väggen. Och det kom ju över 1 miljon brev. När man, på sista episoden, alltså 52 program, alltså en per vecka. Och på sista sa man att om du vill så kan du sända din ritning till Moskva Post Office. Ja. Och så kom det över en miljon brev. Så ringde postoffisen till han och Klara och sa att kom och blocka era och lämna resten. Och vi har ju bilder alltså, det är flera såna här vagnar med brev. För jag har för mig att om det är han som har sagt eller någon annan att de ringde och sa det att nästa gång ni gör en sån här grej så skaffa inte en postbox, skaffa ett postkontor. Ja, det stämmer. Ja. Ja. Så där kan man se liksom effekten. 1 miljon brev. Ja, men det är historia i den kristna medias historia egentligen. Det är egentligen en unik. Men också får höra att man har två vittnesbörd nu från den superbokserien. Ja, nu så här länge efteråt. Ja. Som också står det starka arbetet. Ja, absolut. Men det innebär ju att det vi gör det verkar ändå ge frukt. Och när man blickar framåt nu då, vad ligger i pipeline? Ja, just nu så har vi alltså under 2019 planerat att göra till exempel Östukraina, det krigsområdet där, alltså gränsen mellan Ryssland och Ukraina. Där är det ju församlingar som behöver hjälp och vi ska göra en, och det är 400 kilometer lång sträcka. Vi försöker göra mission där via media. Och det kan höras på bägge sidor om det inte störs. Ja. Och vi kan inte tala så mycket mer om det för att det kan vara svårt att bygga upp den. För det finns ju vissa intressen som inte vill att vi gör det. Va? Ja. Men att under det här året så kommer det att bli av. Och så har vi planerat också Mongolien och Ulaanbaatar, alltså huvudstaden där. Mm. Och det är vår kollega i Ryssland, en pastor som leder den. Och där alltså är församlingarna villiga att vi kör igång också under det här året. Mm. Och sen har vi naturligtvis, som kanske har blivit nämnt här förut, Tanzania och Senegal och sådana här ställen. Senegal och Dakar, som är sänd från rallyt till exempel. Precis, precis. Där finländarna alltid vinner svenskarna när det gäller rallyt. Där ska vi göra mission. Men jag måste ändå ta upp det, för det är ett tag sedan vi gjorde det. För att vi har sett att det fungerar här i alla länder. Mm. Det till och med brukar säga fungerar i Finland. För vi gjorde det 2011 var det väl, i Helsingfors och Åbo. Mm. Ja. Vi har gjort Österbotten också, en viss region. Sverige? Ja. När får vi komma? Nej, men alltså, jag tänker på, hur tänker jag? Alltså, vi visionerar ju, vi drömmer ju ändå om att vi ser att det finns ju ingenting som säger att vi inte skulle kunna göra det. Det är klart att det ligger mycket på oss kanske att ta kontakt och så. Men jag tänker bara, visst skulle en sån här kampanj fungera i Norge, Sverige om det funkar? Absolut. Alltså jag tror ju nog att det fungerar. Det här är ju en väldigt bra fråga. Alltså att vi har ju sett då Indien och sen kommer vi till Afrika. Så att för oss pågår ju hela tiden en slags forskning inom det här. Att hur fungerar det? Och vi försöker lära både av våra misstag och också våra framgångar. Och som du säger, vi försöker vara flexibla också i vår framtoning i Erbil, som du sa. Där tar vi inte förändring eftersom det skulle skapa politisk oro. Det var samma Juba nu i Sudan, det kallade vi inte power to change. Utan vi sa kraft till förlåtelse, kraft till forgive, power to forgive. Och jag tror att genom att vårt budskap är ju inte ett standardiserat format. Nej. Utan vårt budskap är ju de berättelser, lokala kända människor, framför i de här programmen, i den här boken och i den här olika annonskampanjerna, så menar jag ju att får vi fram de personerna i Sverige som skulle ge sitt ansikte och ge sitt vittnesbörd, så tror jag att dessa människor definitivt skulle kommunicera också till svenskarna idag som är utanför kyrkorna. Och jag tror att det skulle därmed också fungera för ett andligt sökande.
Det pågår ju i våra länder, det vet vi ju. Och människans hjärta har ju inte förändrats. Så det är inte så väldigt annorlunda i Indien eller Afrika eller Sverige. Ja, eller vårt land. Vi är ju alla Gud, människor som söker Gud. Mm. Det stämmer. Det är många som betalar flera hundra för att få en sån här extrem kick någonstans på, ja, precis, på berget. Då snackar du euro. Ja, euro. Och alla människor idag, de är sökare på något vis. Och i ett modernt samhälle tror jag att det rätta sättet att försöka komma i kontakt med folk, det är ju media. Och sen kan man ju efteråt, om man vill, arrangera ett stort sammankomst någonstans. Ja, just, Globen till exempel i Stockholm. Precis, precis. Men vi tror ju ändå att media ligger i tiden. Men det är så självklart man säger att ändå så har ju många kyrkor och samfund kanske inte lagt så mycket varken tid eller kraft och resurser på att utveckla tankar kring det. Kan media också vara en fråga om kunnande. Man det kan det vara. Inte är så insatt kanske. Det kan det vara. Men du frågade i början av programmet vilka vi är. Och vi är ju en sån här hjälpreda, om man kan säga så här, till församlingarna och kyrkor. Mm. Att vi ger den tekniska liksom plattformen och idén och manualen till att göra mediemission i respektive städer och på det viset hjälper vi åt. Så vi vill ju som arbete här i all ödmjukhet med en stor portion av frimodighet utmana Sveriges ledare och församling att visst möjligheten och drömmen finns att kunna göra en storstadskampanj i en storstad i Sverige under 30 dagar med hundratals församlingar för att få se tiotusentals människor ringa till ett callcenter i Stockholm och få döpa kanske 5-10 000 en helg. Det vore ju fantastiskt. Jag läste nu att det var någon kyrka i Brasilien som döpte 2000 människor på en söndag. Jag tänkte, varför skulle det inte funka i ett nordiskt land? Det är klart. Men Jag tycker det är dags att kyrkan och församlingen i nordiska länder kommer fram när det gäller livet och samhället. Bröder och vänner, tiden går fort när man har mycket att prata om, och nu är snart programmet slut här. Men till slut, Kenneth och Marco, vad vill ni säga någonting till de svenska tittarna? För att vi står stort expansivt arbete, vi behöver mycket förböner, men också resurser. Ja. Ja, vi har ju just nu, som det nämndes, Ukraina. Vi tänker allesammans på Ukraina. Och allt det de har gått igenom och de stora förändringar de är mitt uppe i. Och jag tycker faktiskt, och där har vi ju insamlingen har gått igång nu. Hur ska vi få resurser för att kunna möta detta lidande folk som faktiskt har terroriserats under alla dessa år med krig och oro och instabilitet, att kunna ge dem evangelium och trygghet och säkert också kombinera det med ett socialt arbete och sådana insatser. Också Tanzania, ett gammalt och för oss i Norden så välkänt missionsland. Tänk att kunna nå de onådda människorna i det landets storstäder. Våra missionärer gick ju gärna ut till landsorten och har varit enormt duktiga, framgångsrika och byggt stora församlingar på landsorten. Men Dar es Salaam och de andra storstäderna har många gånger inte alls haft i proportion samma framgång vad gäller församlingsbyggande. Så att där skulle vi också behöva en rejäl uppbackning ifrån människor som känner för mission. Ja, jag skulle vilja säga tack till alla svenskar som har varit med i arbetet och hjälpt oss bett för arbetet, för att det är liksom utan våra vänner i nordiska länder vi skulle aldrig kunna göra det här, och även världen över, som ni sa i sammanhanget här, att det här är ju liksom nätverk och vi behövs var och en. Precis. Och vi, var och en kan göra vårt lilla så blir det något stort. Precis. Så är det. Vi måste informera också att vi har en tidning som heter Mediemission, och vi har en hemsida som heter mediemission.se. Där finns all information du behöver, och du hittar reportage och du har även möjligheten att ge via tidningen. Du ser vårt kontonummer, du kan också beställa vår tidning. Så om du har en granne eller en vän eller kanske flera i din kyrka som inte har tidningen, se till att du beställer den. Du kan
Du kan få 20, 50 stycken, du kan få 100 stycken om du lovar att dela ut dem till de som ännu inte har den. Vi har ett kontonummer, swishnummer som du kan swisha in. Det är 1-2-3-4-5-4-8-8-2-2 eller vårt plusgiro som är 90-03-07-0. Allt det här hittar du i vår tidning och via vår hemsida. Vi har också en Facebook medieversion. Du kan följa vår Facebook-sida. Sprid den, dela den och ge gärna respons på vårt arbete. Kenneth och Marco, tack för att ni var med ikväll. Tack ska du ha. Själv. Fantastiska rapporter vi får höra om. Och vi vill önska dig det bästa vi kan ge dig och det är Guds välsignelse på återhörande. Tack.